Wikipedia har fem grundprinciper som är bra att känna till. Den första grundprincipen är att Wikipedia är ett uppslagsverk. Det är inte en blogg, en nyhetssajt eller en ordbok. Det betyder att allt inte kan finnas med på Wikipedia. Allt som står där måste vara relevant och kunna verifieras av trovärdiga källor genom fotnoter och källhänvisningar. Det finns också regler för hur en artikel läggs upp och ser ut. Den andra grundprincipen är att Wikipedia inte tar ställning. Det är en neutral plattform som på ett rättvist sätt ska visa upp olika sidor och perspektiv utifrån de källor som finns. Det betyder också att Wikipedia inte tillåter reklam eller annonseringar eftersom det skulle kunna påverka neutraliteten. Därför är det viktigt att all text du skriver på Wikipedia är neutral och att du undviker värdeladdade ord. Den tredje grundprincipen är att Wikipedia har ett fritt innehåll. Det betyder att innehållet på Wikipedia släpps under en så kallad fri upphovsrättslicens genom märkningen Creative Commons erkännande delar lika. Vem som helst kan alltså använda allt material på Wikipedia och göra egna ändringar, så länge man berättar varifrån det kommer, vilken licens det har och delar det vidare på samma fria sätt. Att materialet är fritt betyder också att du inte betalar för användningen med din personliga information om hur du använder Wikipedia. Wikipedia sparar inte cookies över hur du beter dig på webbplatsen eller vem du är. Du kan alltså vara helt anonym. Det enda som sparas är statistik över sidvisningar. Den fjärde grundprincipen säger att Wikipedia förutsätter ett gott uppförande. På plattformen behandlar man varandra med respekt och följer de gemensamma riktlinjerna. Man använder inte plattformen som sitt personliga slagfält eller torgmöte, utan förmedlar neutral information och hjälper andra användare den femte grundprincipen är att Wikipedia inte har några fasta regler. Det kan verka ironiskt efter de fyra första reglerna vi gått igenom, men handlar om att alla regler kan diskuteras och omprövas om användarna själva vill det. Du behöver inte heller kunna alla regler från början, utan lär dig normer och arbetssätt efterhand.